Okej, Mårten, det är dags att träna. Vad ska vi göra idag? Ja, idag ska vi styrketräna. Vi kommer starta och värma upp med 10 minuter ro där uppe. Perfekt. Sen kommer jag bygga en runda. Det kommer inte handla om tunga vikter, det kommer handla om uthålliga muskler. Ja. Så vi ska hålla det i rörelse hela tiden, ungefär 30 minuter. Mm. Och det kommer vara övningar som stärker framförallt ben, bål, armarna. Muskler som du behöver för att åka just Vasaloppet. Mm. Men har du inte glömt bort en sak? Vadå? Lindahlskvarg. Du vet att den kommer efter passet. Bra. Ja, jag lovar, jag har preppat dig också. Kan du inte fråga var roddmaskinen är någonstans? Är den där uppe? Kom igen, nu kör vi. Där! Spar den där startmuskeln. Okej, okay, vi får uppvärmning 10 minuter rodd. Ingen har det lugnt tempo. Jag klickar puls. Perfekt. Men ni är inte klara. Ska få staka lite också. Jag är klar. Nej, jag är klar. Vi drar och stakar. Okej. Grymt jobbat idag. Tack. Nu kan ni också vara med och få tävla om en PT-timme med mig. Instagram-tävling, tagga en kompis, någon som du tycker bör träna eller så någon som tycker det är roligt att träna. Hashtaggen är Lindahl Challenge. Så kan ni vinna en PT-timme med mig och Bingo hakar ju såklart på. Ja, jag är med. Kom igen nu, ses vi snart.